Okej, vad ska vi snacka om? Det är bra. Vi ska snacka om hur vi kommer förbi icke-beslut i stora B2B-affärer. Så att vad vi behöver göra här, det är, vi behöver agera psykologer och konsulter och försöka få de här människorna som ska köpa in det här beslutet, ta det här beslutet och köpa in våra tjänster, att börja prata med varandra. Som säljare som har hjälpt dem att förstå varandra. Vi sitter i samma båt. Det finns inget som heter marknadsföring och försäljning. Det finns något som heter intäkter, nöjda kunder, minskat kundtapp, framgångsrikt företag, glada medarbetare. Låt oss göra det här tillsammans. Vi vill ha mer. Vi vill ha fler. Ja, vi vill helst bara gäster. Verkligen. Grymt, nu tar vi lunch. Käkar vi något gött och så tar vi fredag och helg. Tack så mycket. Vi syns nästa vecka. Tack så mycket. Hej då. Over and out. Hej hej. Vi som är med idag, det är Fredrik Söder, det är jag själv, Oliver Lopez, och så har vi Josefin som ser till att ni får ställa frågor och komma in. Och vill ni fråga så ställer ni frågor i chatten, räcker upp handen, och då kan ni ställa frågorna direkt i chatten, eller så kan ni få prata ut frågorna och då släpper Josefin in er så att ni får ställa frågan. Så ni behöver inte vara rädda för det, så det finns inga undanflykter. Om ni inte orkar skriva så kan ni prata i alla fall. Bra, vad ska vi prata om idag då? Idag ska vi prata om hur man, det här klassiska icke-beslutet som man kan landa i som säljare när man jobbar framförallt mot större organisationer och man ska sälja in lite större lösning inom B2B, så kan man ju landa i det här att vi väljer inte er konkurrent, men vi väljer ingen alls, utan vi stannar med det här värdelösa systemet, den här ganska dåliga leverantören vi har, för vi orkar inte förändra oss. Vi tycker inte att det är värt att förändra oss. Om vi börjar där någonstans så är det väl det här en utmaning som hela mänskligheten har, att ingen vill ju förändra sig. Det är ju skitjobbigt att förändra sig, så att man stannar gärna kvar där man är. Och om man tänker till detta då, att om man lyssnar på så här företag som Gartner och liknande som säger att allt ifrån 8, 9, 10 till 15 beslutsfattare som är med i ett större affärsbeslut behöver tillsammans komma överens om att man ska köpa din produkt eller tjänst. Det vi inte tänker på här, det är ju inte det man gör. Det är ju inte att komma överens om att man ska köpa din produkt eller tjänst man gör, utan man kommer överens om att man, ja, är det här överhuvudtaget något som är relevant för mig som är en av de här 12 personerna eller en av de här 8 personerna? Kanske. Okej, så på vilket sätt påverkar det mig i min roll? Man pratar nu för tiden om det här, det gamla konceptet jobs to be done. Alltså du har ju en arbetsbeskrivning, du har ett uppdrag på ditt företag, du ska genomföra en uppgift. Den är inte samma som din kollegas, men ni två ska tillsammans ta ett beslut att ni ska köpa in en tjänst eller en produkt som berör er på olika sätt. Och det vi kommer till med det här är att det första beslutet vi tar, det är inte att vi ska köpa in en produkt eller en tjänst, utan det är frågan internt. Ska vi förändra någonting överhuvudtaget? Och i sådana fall, just det, varför? Just det. Men en cool grej, så jag tänkte, så här, det är ju roligt att casea, så jag skulle vilja höra din erfarenhet av liksom hur det har sett ut, eller hur kan det se ut liksom? Vilka problem har du sett? Har du gjort en sån här grej? Alltså du menar, vad är din erfarenhet av sånt här? Hur, jag vill ha ett case, hur det kan liksom. Caset är så här, eller om jag tar ett exempel på hur det kan se ut och hur det funkar då. Och jag kan ju ta, för enkelhetens skull så kan jag ta våra köpare som ett exempel. Man ska köpa HubSpot, man ska göra någonting med sin sälj- och marknadsorganisation, och då har vi normalt sett tre olika påverkare. Vi har ju oftast en vd, eller beroende på hur stort bolag, men för enkelhetens skull en vd, en marknadschef och en försäljningschef. Och det vet ju alla vi som följer de här liven och de som lyssnat på oss tidigare och vi som jobbar med försäljning och marknadsföring, att vi är ju inte helt överens alltid om vilka utmaningar vi har och vad vi behöver göra här. Hela den här diskussionen som kring det här med kvalificerade leads från marknad som ska lämnas över till sälj, och det är dålig kvalitet på. Redan där börjar motsättningarna. Vad är det vi försöker göra? Säljarna vill ha möten, marknadsförarna vill generera lite medvetenhet där ute, och man tänker kort eller långsiktigt. Det är bara ett exempel. Det kan vara en CFO, en CIO eller en säkerhetschef som är med och köper in, men de här tre personerna, eller 4, 5, 8 personerna, har ju olika agendor. Så någonstans är det där man börjar. Så att och problemet är om man då jobbar mot de här tre. Jag ska testa bara så här superlivet här. Så ska jag, det handlar ju egentligen om att här har du en person som i den här ringen. Produktplacering, det här håller väl. Den här, ja, exakt. Du har tre ringar här. Du har person A, du har person B, du har person C. De har tre olika verkligheter med utmaningar som de sitter med.
Det kan vara så, och här är någon liksom, här behöver vi köpa någonting, eller här är en lösning, här är en produkt eller någonting. Men för att det här ska bli av så behöver vi liksom, ja men de här två personerna behöver vd, säger marknadschef, säljchef. De här två behöver prata med varandra och relatera till lösningen här nere där man behöver säga, okej, varför ska vi köpa in ett CRM? Varför ska vi köpa in en utbildning? Varför ska vi göra det här? Jag har de här utmaningarna, säger marknadschefen. Vd:n säger så här, ja, mina utmaningar som är här nere, de är linea med dina utmaningar här uppe. Ja, men perfekt. Säljchefen då? Säljchefen är inte jätteintresserad av vad vi nu ska göra här, för att de har ett CRM, de har redan en lösning som funkar. Men däremot så finns det utmaningar här någonstans i säljchefens värld som faktiskt mappar upp med vd:n och marknadschefens. Och då kan det här vara intressant. Så att misstaget vi gör när vi säljer, det är att vi förstärker den här personens utmaningar och verklighet genom att prata om sånt som han eller hon är intresserad av. Vi pratar med påverkare 2 och förstärker den personens positionering internt i sitt bolag. Och vi pratar med person nummer 3 och förstärker den. Allt vårt content vi publicerar, all vår marknadsföring är ju, det här är en persona, det här är vårt innehåll, det här säger vi på ett säljmöte för att liksom vara relevanta till den personen vi pratar om. Det största misstaget här, det är att vi hjälper ju dem att inte komma överens. Det vi borde prata om, det är att hitta den här gemensamma utmaningen där alla de här 3 personerna landar i att här har vi en gemensam utmaning. Vad kan det vara för någonting? För att ta vårt exempel, det vi jobbar med och det vi säljer, så säljer vi HubSpot och vi säljer ju contentproduktion, vi säljer digital specialistkompetens, vi säljer CRM-kunskap. Vad är det man vill göra här någonstans? Jo, alla här vill ju öka sina intäkter, till exempel. Alla vill ha processer som är mer strukturerade, där det finns ett ansvar för vem som gör vad. Kan vi aligna på att ja, men vi måste mappa upp hur vi möter kunden i den digitala resan? Det är ju både vd, marknadschef och säljchef intresserade av. För det leder till intäkter i slutändan. Det är ju det vi säljer in, inte ett CRM med funktionalitet som marknadschefen skiter i, eller en marketing automation-plattform som säljchefen är fullständigt ointresserad av. Så att vad vi behöver göra här, det är, vi behöver agera psykologer och konsulter och försöka få de här människorna som ska köpa in det här beslutet, ta det här beslutet och köpa in våra tjänster, att börja prata med varandra. Och en hemsida till exempel, om man har en bot eller man har liksom en anpassad dynamisk sida beroende på vem du är, där vi inte berättar hur du som marknadschef ska stiga upp i graderna och liksom sätta press på säljchefen, utan snarare så här kan du kommunicera med försäljningschefen för att ni ska förstå varandra. De här sakerna sitter din vd och funderar på som inte du kanske känner till, men som vi som leverantör vet efter alla jobb vi har gjort. De här sakerna behöver du hjälpa vd:n att få svar på för att hon ska kunna lösa utmaningarna och inse att det här är en prioriterad fråga. Och sen ska du prata med säljchefen på ett annat sätt, därför att vi kan inte få med oss folk om inte vi pratar om sånt som de är intresserade av. Så att på sätt och vis är det en försäljningsprocess. Vi hjälper dem att sälja på sig själva internt i organisationen. Är du med på vad jag tänker? Det är liksom där någonstans vi landar i slutändan. Har du någon erfarenhet, Fredrik, som inte liksom jobbar med, så här med försäljning på det här sättet? Du har ju suttit i organisationer som har köpt in tjänster och produkter. Liksom. Hur går tankarna som kund eller som liksom mottagare av en säljare som ska ställa in ett system eller vad det nu kan vara för någonting? Hur tänker man? Det är exakt så som du beskriver det, tycker jag, liksom, att det är svårigheten här. Liksom, om jag som marknadsförare tänker ju liksom direkt att till exempel ett system som HubSpot är perfekt, för det skulle kunna, jag ser redan liksom med en gång hur säljarna skulle liksom kunna gå in i CRM:et, jobba där direkt, liksom, ja, vi på marketing skulle kunna se vilka filmer som de har skickat med Vidyard, liksom hur kunden har tittat på offerter och alltihopa, men det problemet är ju liksom att säljarna och säljorganisationen har en helt annan bild och de jobbar i helt andra system, de har andra rutiner, de har andra, så att det handlar, det som man själv har gjort fel, det är liksom att försöka få alla att samlas. Jag läser, det är en off topic här nu, men vi, och det är ju aktuellt idag kanske med hur det ser ut i Europa, så att man har mer gemensamt med andra människor än vad man tror alltid. Liksom. Vi människor är inställda på att hitta motsättning och saker som vi inte är. Och det är ju lättaste vägen att säga så här, hur är du inte? Liksom?
eller hela tiden. Så att man, om man bara hittar de gemensamma sakerna, och det gäller ju verkligen på sånt här ställe liksom, där man skulle sälja in ett nytt system, att bara alltså, inte bara köra möten utan verkligen försöka sitta ner och analysera liksom, och intressera sig för liksom, hur sälj jobbar, och okej, vilka saker där tror du att, att liksom försöka närma sig, och absolut in att istället för att försöka lära upp dem, att lära upp den andra sidan, att säljarna ska lära marketing och marketing ska lära sälj, så tänker man bara så här, vad har vi för gemensamma saker, precis som du visade de här cirklarna liksom, eller så här, små delar, det här har vi gemensamt, men okej, då kan vi skriva under på det här liksom. Och jag tror att alla på ett företag har mycket mer gemensamt än vad man tror, och det grundar sig ju väldigt mycket i att det gäller att det är ju som allt annat, att typ hantera. Det handlade väl om att hantera olika typer av människor liksom, på något sätt att liksom, ja, alltså jag tror det själv är inne på liksom. Ja, men psykologi, nej, men jag tycker det är jättebra det här att man hittar motsättningar hela tiden, om man ska vinna liksom. Ja, men det är som en relation, varför ska man vinna argumentationen mot sin partner? Det är viktigt egentligen, eller är det inte, men ändå är, blir det viktigt när man håller på att tjafsa liksom. Det är ju samma sak, och grejen är, om man tittar på det här, är ett exempel på hur det kan se ut i våran värld då, när vi jobbar med kunder. Den här bilden som ni ser på skärmen nu, det är en sån här klassisk liksom, så här, marknadsföraren och säljaren, hur de resonerar kring till exempel leads i det här fallet då. Men det är klassiskt med sälj- och marknadsorganisation. Vi ska bygga varumärke, nej, det är bortkastade pengar. På marknad och sälj pratar man om olika saker, men det är samma sak, men man benämner det på olika sätt. Och sen har du marknadsord, konvertering, formulär, marketing automation. Det enda säljarna vill ha, det är helt andra grejer. Men det är samma sak. Och då kan du omvandla det här till exempel en CFO och en CTO och en VD som ska köpa in ett system till exempel. Ja, men alltså så här, hur pratar de med varandra? Vad är viktigt för dem? Vilka agendor har de? Så att det absolut viktigaste här, det är verkligen att sitta och försöka förstå så här, okej, vad är det, hur kan jag hjälpa kunden att få den andra personen i kundens organisation att förstå vad han eller hon menar? Alltså vi hjälper våran kund att sälja in sin idé internt för att få med sig fler, så att det blir ett beslut. Och om man börjar tänka så kring sin contentproduktion också, då blir det ganska spännande, därför att då handlar det inte om, du vet, du är marknadschef, nu ska du ha ett system där du kan HubSpot, där du kan köra content, marketing automation, formulär, landningssida, hela grejen. Nej, nu ska du, så här ska du sälja in en HubSpot-plattform till säljchefen. Här är fem saker du ska prata om när du pratar med säljchefen. VD:n är intresserad av HubSpot, eller skitsamma, rekryteringssystem för HR. Så här ska HR-chefen triggas igång. Så här ska finanschefen få loss pengar, för att det här är viktigt för henne. Kan du ge din kund den här lathunden för hur de ska prata med sina kollegor? Då har du gjort en grej som inte många andra säljare har gjort. För grejen är, hur kan du veta vad de ska prata internt om? Du jobbar ju inte på det företaget. Nej, men du har träffat 50 andra CTO-er och CFO-er och VD:ar på liknande bolag, och du har upplevt den här resan. För det är en annan grej. Hur köper man in den här typen av produkt och tjänst? Hur går en inköpsprocess till? Vem är involverad? Vem bestämmer? Vem påverkar? I vilket skede kommer den här och den här personen in? Vilka misstag har man gjort? Så att om man vänder på hela dialogen och slutar prata om sina tjänster och produkter, eller ens den typen av lösning, utan snarare så här: här är anledningen till varför jag tror att ni behöver förändra er. Det är liksom så här, förändra oss till vad? Nej, men förändra ert sätt ni jobbar med säkerhetstänk, eller som är aktuellt idag, eller med rekryteringen av ett bolag. Ni måste ändra, förändra hur ni jobbar med det. Och när ni har landat i att ja, vi måste göra någonting, vad ska vi göra då? Då kan vi börja mappa upp, okej, de här 10-15% av person 1:s utmaningar mappar ihop med person 2 och person 3. Då har vi hittat någonting här, det är det vi ska prata om. Den är liksom, och så tänker inte många säljare och företag, tänker inte så. Caroline har kommenterat, utmaningen är att få kunden att göra slut med gamla processer och system. Ja, det är bra. Helt rätt. Därför att man är så injobbad och det är så inrutat sätt att jobba på, så att det är svårt att släppa det. Det är av den anledningen stora, till exempel systemleverantörer fortfarande levererar fast en kunden är missnöjd med dem, för att det är för jobbigt att plocka bort dem. Ta SAP som exempel. Det är ju också en affärsmodell.
Jättebra affärsmodell. Nu med risk för att det sitter folk som lyssnar här som kör Salesforce, men det är ju samma sak när vi säljer HubSpot, så pratar jag om att Salesforce har blivit nya SAP. Salesforce låser in kunder, du behöver köpa 15 moduler och ta in 47 konsulter för att bygga en säljprocess liksom. Så vill inte jag jobba med mina kunder. Jag vill att kunderna själva ska göra det här, men även om man då tycker att till exempel SAP då, som är exemplet, så är det miljarder investerare. Man tycker att det är trögt, det är segt, det är jobbigt, men vad ska vi göra då? Det kommer kosta oss 30 miljoner att byta ut det. Det orkar vi inte. Så då låter vi det rulla på, för så dåligt är det inte. Så där måste vi också hitta som säljare alla de här påverkarna som är med i en inköpsprocess. Vad har de för liksom pains, riktiga grejer som de är förbannade på, som inte funkar? Och kan några av dem ha samma frustration? Då har vi hittat någonting. Då är det det vi ska trycka content kring. Det är det vi ska prata om på våra säljmöten. Det är det våra säljpresentationer ska prata om. Det är väldigt intressant, för liksom här kommer ju säljarens, alltså införsäljningen av det här är ju liksom, det är ju svårt att digitalisera. Om man säger så här, alltså du vet, säljare som blir, alltså det här är ju verkligen ett uppdrag för en sjukt kvalificerad säljare, liksom att gå in och rådge och liksom lösa de här knutarna som blir överallt i ett företag när man ska plocka in sånt här. Liksom, alltså, det är ju hela jobbet. Liksom. Du kan ju... det är verkligen respekt. Liksom, på något sätt. Men varför är det här? Du sätter, jag gör den övningen ibland med nya kunder. Man sätter sig när man får möjlighet att göra det. Om det är ett mindre bolag så kan till och med vd vara med. Så här, vd, marknadschef, säljchef sätter sig i samma rum. Och så diskuterar man och pratar om utmaningar. Och så landar man i, oj shit, vad vi inte var överens om vad vi behöver göra i vår sälj- och marknadsföring för att komma vidare. Och för att öka intäkter och för att minska våra kundtapp eller vad det nu kan vara för någonting. Jag har ett jätteexempel från vår värld. Det är så här, när man sätter en marknadschef och en säljchef och kanske vd eller någon regionschef eller någonting. Och så ställer man en fråga, bara, kan inte du skriva ner på papperslapp här hur en bra kund ser ut eller hur ett bra lead ser ut? Mm. Och så skriver de och så lämnar de papperna till mig och så tittar jag, för alla är ju rörande över, det vet ju vi vilka kunder vi jobbar med, vi vet vilken typ av bolag vi ska jobba med, vi vet hur ett bra lead ser ut, säger vdn, säger så, men det är klart att vi vet, skriv ner det som vi workshoppade om här för ett halvår sedan, absolut. Och så får man in tre stycken svar som är tre helt olika svar och så lägger man upp dem på bordet och så visar man dem. Och så säger man så här, tycker ni fortfarande att ni är överens om vad ni ska lösa för problem? Och då blir det en väldigt spännande diskussion i rummet. Det är skitkul, därför att det är både kul, men ofta sitter vdn, vad liksom skämt, vadå? Är vi inte överens? Det är ju det är så här vi ska tänka. Nej, det är det inte, för det som kommer in via hemsidan är det här och säljarna bara, ja men vi går på den här typen av kund. Ja men det är ju olika typer av, jobbar vi mot nej, och så blir det en diskussion och då någonstans landar man i, okej, och om man då omvänder det till en inköpsprocess så blir det så här, okej, men här är min största utmaning, här är min, okej, finns det någon utmaning som vi är överens om att vi måste börja med redan nu tillsammans? Och kan man hitta den, ja, men då blir det också lättare för oss att koppla den till våran tjänst eller produkt. Och det kan öka intäkter, minska kundtapp, öka effektivitet, frigöra tid. Alla de sakerna kan vilken produkt som helst i världen kopplas till. Men det är inte det som är intressant, utan du kan sälja vad som helst. Så fort du har hittat den gemensamma nämnaren, utmaningen, då kan du börja med din försäljning kopplat till den och ingenting annat. Du har ju liksom suttit och jobbat på bolag där ni har köpt in liksom så här system och verktyg och grejer. Du sa ju det förut så här, ja, men där är man ju inte rörande överens om vad som är viktigast just nu och i nästa steg, eller hur? Och ibland så känner jag så här, bolagen som är mest i behov av det, där man känner så här, wow, här skulle det här kunna göra skillnad. Ja. Då har man liksom högst tröskel, högst motsättningar, alltså djupast rör, liksom. Alltså tjockast väggar. Liksom. Det är ju därför man ser möjligheterna. Tänk om man skulle liksom så här istället för så. Men där är det också störst utmaningar, liksom. Såklart. Alltså det är absolut. Är det någon av er som sitter som är med som deltagare här nu som har någon erfarenhet, något exempel, antingen som köpare eller som säljare, så får ni gärna dela det till de som är med i mötet. För det är alltid såklart intressant att höra ifrån verkligheten, ni som lyssnar, vad ni har upplevt kring det här. Är det här någonting ni känner igen? Är det liksom,
Hur har ni agerat kring det här? Är det ett vanligt problem? Det får ni gärna ställa frågor i chatten eller räcka upp handen så släpper vi in så får ni ställa frågan eller liksom prata. För det är ofta den vanligaste anledningen till att många säljare i alla fall som jag personligen tränar och sådär. Det är ju att de tappar affärer till icke-beslut. Och det beror ju på det här. Vi har liksom inte lyckats. Alltså någonstans här, vi är fem polare som ska gå på bio och se en film. När man var yngre så här. Ja, men det händer ju ibland att man sker till att gå på bio för man blir förbannad. Jag vill inte gå på en romantisk komedi. Jag vill gå på en sci-fi-film och jag vill se en skräckfilm. Och till slut så blir det så jobbigt så att man bara, vet du vad, vi skiter i det här. Om det inte var så att man var ganska bra vänner och ändå hade lite samma smak. Och det är det här som är grejen, att kan vi mappa upp en kund som har en organisation där man faktiskt är hyfsat överens. Då är det lättare, men har, du pratar om de här väggarna, Fredrik. Då blir det svårt. Men jag tänker så här, Oliver. Allting, människor funkar så här. Om jag gillar dig, Oliver, och du säger så här, jag vill gå på en romantisk komedi, men jag vill se liksom en undergångsfilm. Det är lite olika saker. Ja, men exakt. Men då är det lätt, om jag gillar dig så är det lättare, men okej, vi kollar. Alltså det är lättare att jag litar på dig, att ja, men det kan väl vara kul. För, alltså jag tror att många människor, ser bara på hur det funkar med politiker. Vissa människor köper ju åsikter bara för att de kommer från ett visst håll. Och så är man ju själv, man är ju så själv. Människan funkar så, om jag har förtroende för den här personen i andra frågor, och det här är ju liksom ett djupt hål, egentligen det är ju feltänkt, men om jag har förtroende för den här personen, så tror jag även att de hanterar de här sakerna bra. Så då köper jag det resonemanget om den här nya saken. Och precis samma sätt på det här. Om jag gillar din filmsmak för övrigt, så kommer du med ett jävligt knäpp idé. Då är det lätt att jag liksom, okej, vi testar. Liksom. Och jag tror att det är grejen. Alltså, om jag gillar, om sälj och marknad typ hänger mycket, gillar varandra, då är det lätt att säga, jag tycker det är en knäpp idé, men vi kan väl prova. Jag testar att spela in en film. Alltså, det tror jag är ofta nyckeln, att man hittar typ ambassadörer eller så här, så att man får en relation liksom på riktigt när man gillar varandra och kan dela, även om man tycker helt olika, så kan man liksom. Och grejen är så här, det som vi har då som säljare i våran verktygslåda, det är ju precis det här att liksom lära sig i våran en stor B2B-affär och sen införsäljningsprocess på liksom, jag menar det är typ 18 månader, det är ett år, det kan vara ännu längre, men säg mellan 6-18 månader, kanske oftast ett år någonstans där. Alltså vi har ju möjlighet att lära känna de personerna som kommer vara med i beslutet, och det är också så här misstag som väldigt många säljare gör, det är att de har en eller två kontaktpersoner de pratar med, oftast en. När de ska prata med 8 så pratar de med en. Och det räcker inte, därför att då har du en person och den personens agenda. Istället, om du pratar med 3, 4, 5 och lär känna dem och coacha dem i hur de ska lyckas komma över sin frustration i att deras kollegor inte lyssnar på dem. Och de bryter igenom. Fan, då köper de vad som helst av det. Du har ju hjälpt dem att komma vidare internt och inte bli förbannade på jobbet varje dag. Eller hur? Alltså det är det handlar om. Det handlar om att hjälpa kunderna att internt prata med varandra. Psykolog, inte säljare, psykolog. När de landar själva hur de ska prata med varandra, sen kan vi börja prata om vi ska jobba tillsammans. Jag tror vi hade... Precis. I chatten, ja. Agne, jag hoppas att man säger ditt namn så i alla fall. Hon har skrivit, jag tycker många sneglar på vad andra har. Om kritiker har hypat en sci-fi till skierna, så kanske... Till och med den som i vanliga fall inte gillar sci-fi kan tänka sig på den. Eller tänka sig gå på den. Tänker du, exakt. Och du tänker du kanske också specifikt på så här system och liksom så här. Nu har ju pratat om Salesforce och HubSpot. Så det är ju två starka varumärken. Många kör ju så här, de kör Salesforce. Men vad fan, då kör vi också det. För de verkar ha koll liksom. Vad gör konkurrenterna i branschen, exakt. Det kan inte vara så dåligt, då kör vi också det. Exakt. Och det är ju superrelevant. Och ta det till nästa nivå som Fredrik pratar om, så är det så att då gör vi det på en personlig nivå, så säger vi så här, okej, den här galna marknadspersonen Fredrik Söder som kommer nu har ju faktiskt gjort rätt bra grejer genom åren. Nu kommer han med en galen idé. Ja, men vi testar. Han är ju vettig. Han förstår mig. Vi har teamat upp tidigare. Kör. Men om man inte pratar med varandra, och som Fredrik säger, de här tjocka väggarna emellan där man liksom bara liksom krigar mot varandra och det kommer en galen idé, vad är sannolikheten att den kommer högt upp på priolistan på de personer som måste vara med i beslutet? Inte alls. Sen hade vi från Caroline, va, såg jag. Det är så att framgången är att agera ledare
och vara framför kunden. Det beror på vad du menar med att agera ledare, men du tänker så här, det är lite som, du vet, jag har min snart 2-åring på förskolan liksom, och så börjar han bråka i sandlådan. Då behöver man gå dit och så bara, varför bråkar ni? Bara, nej, men han lyssnar inte, han kastade sand på mig. Varför kastar du sand? Ja, det för jag får aldrig prata till... Du vet, så, i samma sak i ett företag. Bara, säljchefen ska boka telemarketingbyråer och bränna budgeten på det när jag tror på långsiktighet och bygga varumärke som marknadschef. Varför ska jag liksom lyssna på när de ska köpa ett CRM? Det skiter väl jag i. Vi jobbar inte i CRM-et, vi gör marketinggrejer. Redan där är det så här. Eller så går samtalet precis tvärtom efter att de har pratat med dig som säljare som har hjälpt dem att förstå varandra. Vi sitter i samma båt. Det finns inget som heter marknadsföring och försäljning. Det finns något som heter intäkter, nöjda kunder, minskat kundtapp, framgångsrikt företag, glada medarbetare. Låt oss göra det här tillsammans och bidra till det här företagsmålet som vi har satt. Färdigt. Jag skiter i hur många leads eller konverteringar eller säljmöten. Vi vill få in, nå det här intäktsmålet och vi vill må så här och vi vill ha det här resultatet. Hur kan vi göra det tillsammans? Och precis som du sa, Fredrik, vad krävs för att kunna ha diskussionen? Det är ju att man plockar ner väggen och sätter sig i samma rum till att börja med. Fråga. Viktor har skrivit... Jag tycker det är svårt att alla säger att deras system och metod är bäst. Hur får man tag i någon som kan rådgiva i vad man ska välja? Typ en arkitekt och rådgivare inom sälj och marknadsföring. Det här är ju grejen. Det här är en jättespännande fråga. Och det här är så här. En duktig säljare är ju en rådgivare. Är ju den som tipsar och kommer med idéer och grejer. Det här har jag pratat om tusentals gånger. När jag föreläser, när vi kör våra lives, när vi har kört våra tidigare webinars. Alltså... Vi är där för att hjälpa och det kan vara så att vi ibland rekommenderar kunden att gå till en konkurrent för att vi inte kan ge dem den lösningen de behöver just nu. Inte jätteofta om vi satsar på rätt typ av kunder, men det kan vara så. Så att våran uppgift är att få dem att förstå att de har problem, få dem att omdefiniera det nya problemet de har landat i och att alla är överens om att det är ett nytt problem. Ge dem förslag på att lösa problemet och sen av en händelse som jag brukar säga så kan det vara så att vi kan hjälpa dem med hjälp av våra produkter och tjänster i slutändan. Det är ju därför vi jobbar med försäljning. Men vi måste leda kunden till insikten innan vi börjar sälja våra grejer. Så att en duktig säljare är en rådgivare, är en konsult, är någon som hjälper kunden att ta beslut. Och förhoppningsvis så är det ju våra grejer de köper. För allting börjar med att mappa upp en tydlig målgrupp, organisation, personer som jobbar där, bransch, utmaningar och sen mappa det. Men det är skitintressant. Jag tycker själv det när man sitter på beställarsidan att det är så jävla jobbigt. Alltså jag ringer, alltså jag får inga, alltså det är så här, pseudorådgivning. All rådgivning, det är som att gå till en dålig bilhandlare, du vet, så här. All rådgivning, det är bara tilta åt det hållet för att de har den bilen in i lager, de har den grejen, det är det enda de vill sälja egentligen. Liksom. Så alla saker man säger, det bara vinklas åt det hållet. Och det är ju liksom, det är väl alltid ett problem, vad man köper typ. Men man lyssnar ju verkligen mycket mer på någon som så här, rent av kan. Ja, men då tror jag att du ska titta på den här modellen eller det här systemet. Eller det här är nog kanske inte... För då skärper man ju öronen och säger så här, okej, okay, så du menar att jag inte ska köpa din produkt? Ja, okej, okay, spännande. Varför då? Alltså, då är det nästan så att man bara, men kan inte du hjälpa oss att titta på det då? Alltså, sen är det ofta så att du går som säljare, går det ju förhoppningsvis, och det är alldeles för många som inte gör det, men som säljare har du en tydlig kund som du vet du kan hjälpa och jobba med. Och Det är också väldigt vanligt att kunden inte har en aning om vad de behöver för någonting oftast. Jaja. Folk googlar saker, folk gör sin research och sen så kan man inte lägga färdigt pusslet för att man behöver någon som lägger ihop 1 + 1 = 3. Och så länge du har en kund som du vet att du kan hjälpa, då ska de köpa dina grejer. Men man ska ju undvika att sälja. Man vill ju inte bli påsåld. Det är det med den känslan kanske vi är ute efter. Det är en obehaglig känsla att känna att de säljer på en. Ingen vill ju bli det, men alla vill ju ha bra grejer som passar. Nej, men alltså så här, man kan vara ganska påstridig. Men jag tycker så här, för att få till ett möte med dem, man vet att man kan hjälpa. Och det här är ett generellt tips för er som jobbar med försäljning. Vi är här för att hjälpa våra kunder och det är deras ansvar att lyssna på oss om vi vet att de behöver vår hjälp. Fast de inte vet det, då måste vi få till det där, i alla fall första interaktionen, första mötet. Sen ska vi inte pracka på dem någonting. Det finns 1000 anledningar till att de inte ska jobba med oss ändå. Och då släpper vi det. Och här kommer marknadsföring och försäljning och långsiktighet in. Därför att 4 månader senare så kommer de och så köper de ändå. För att vi har haft
Strexes Live, vi har haft era webinars, ni har haft era egna utbildningsgrejer online, ni har haft möten med kunderna. Till slut kommer de tillbaka om det är en bra matchning. För det är också en väldigt, väldigt viktig del att tajma rätt. Timing är ju allt. Men ja, om du aldrig försöker så kan du aldrig tajma heller. Så att mycket kommentarer i chatten nu. Viktor skrev, på tal om det vi pratar om nu, så skrev han, håller med. Jag tycker det är såklart att det såklart är en säljare som ska rådgiva, men man vill hitta en som kan visa en vägen och som vet är oberoende i det. Och sen så har Marcus ställt en fråga eller påstående. På tal om icke-beslut gissar jag att det som jobbar mycket outbound hamnar mycket ofta i den situationen där det blir ett icke-beslut. Det är kanske inte så konstigt. Och sen så skrev han, finns inte ett intresse hos kunden har, behöver säljaren tar sig förbi de två första stegen i förändringens fyra steg. Förnekelse, motstånd, utforskande och nytt engagemang. Mm. Ja, alltså första där med outbound, absolut. Men problemet är ju inte outbound i sig. Problemet är ju att det görs på fel sätt. Man gör ingen research, man är inte förberedd och man skjuter på allt som rör sig. Och då är man inte relevant och då blir folk bara förbannade. Däremot är outbound väldigt, väldigt bra för att nå kunder som inte vet att de behöver hjälp. Och de flesta vet inte det, latent. Men får du tag i någon och du har ett vasst budskap som är exakt det som en människa sitter och tänker på och ger dem lite nya, så lite nya frön så de börjar tänka på ett nytt sätt. Då gör de sin förflyttning till att vi kanske behöver titta på det här området. By the way, har ni något webbinar eller någon blogg? Jag går in på er sida och så läser jag om samma grejer. Oj, de har skrivit jättemycket om det här området som jag inte visste att jag skulle vara intresserad av. Och då är det igång. Så att outbound, jag håller med om att det är ett större problem där. Men det är oftast för att man inte orkar göra förarbetet. Man orkar inte mappa upp sina kunder som man skjuter hej vilt. Det är mycket lättare om de kommer till dig. För då har de gjort sin research och säger, men det här är intressant, det här vill vi prata om. Så det är liksom, det är jättebra feedback. Så kommer vi tillbaka till det Victor skriver igen också det här, men jag tycker att såklart en säljare som ska rådgiva, men man vill hitta en som kan visa vägen och man ska vara oberoende då, som vi sa tidigare. Ja, och det är ju lite så här, oberoende, det är klart man är oberoende, men alla fattar ju att om jag är en säljare och säljer en produkt så är det den jag kommer rekommendera. Problemet oftast är, i de flesta fall, problemet är oftast att man rekommenderar fel produkt till fel kund för att man inte gjort sin research. Skulle jag säga. Ja, men den är nog, det är verkligen sant. Men man vill ju verka så icke, du vill ju hela tiden sträva efter att vara så liksom, ja men det är verkligen så. Mm. Men som när man sitter och beställer saker så är man ju väldigt allergisk mot det på något sätt. Man tycker det är väldigt jobbigt. Nej, men tänk så här, nu är klockan 12:03, så med respekt för allas tid, om ni vill lämna nu så får ni gärna göra det. Men eftersom det här är live så livear vi några minuter till, tycker jag. Så får vi ta lite kortare lunch. Jag tycker det här är väldigt spännande, vi har mycket bra frågor. Så ni får gärna köra kvar. Jag måste käka så att barnen börjar bli hungriga här så jag kan hoppa ut. Ja, det blir lugnt. Vad skulle säga är så här. Vad sa du för någonting? Du sa att, man kan ju välja två spår. Antingen kan man vara väldigt fokuserad på vad man säljer eller så kan man vara oberoende. Återigen då, vi pratar väldigt mycket om oss själva men det ligger oss närmast så här. Man kan sälja alla MA-system och alla CRM på marknaden. Och så rekommenderar man kunden vilket som är bäst för dem. Eller så väljer man ett. Betyder det att man är en påprackande säljare för att man bara väljer ett system? Det är en intressant fråga, för du sa det, man vill inte bli påprackad. Om jag ringer dig och du går in på vår hemsida och säger att vi säljer HubSpot, jag kommer inte rekommendera Salesforce till dig. Då säger du så här, han kommer ju göra allt för att sälja på mig HubSpot. Om man vänder på det istället så säger man så här, vad är det ni försöker lösa för problem, vad har ni för utmaningar? Mappa det med den produkten vi säljer, ja eller nej. Gör den inte det, då kommer inte jag pracka på dig det här. Men jag kommer inte försöka nå ut till dig om inte jag vet att det finns en matchning. Men ett tips är ju att prata med alltså ett gäng leverantörer alltid. Det är en sån klassisk, alltså att man verkligen försöker inte ta ett beslut efter första eller andra mötet, utan prata med alla en två möten. Jämför, tänk själv. Vem har kommit med bäst insikt? Vem verkar mest lyhörd? Vem verkar mest oss? Vem gillar jag mest liksom av leverantörerna? Sen är den klassiska, om vi går till så här säljteknik då, innan vi liksom avslutar här snart, så den klassiska är så här att många säger så här, du ska bryta in på ett nytt konto och du ska komma in och prata med människor, du ska gå på högsta
beslutsfattarnivå för de som tar besluten. Det är en strategi att göra det. Det många missar det är att det finns liksom köpare, speciellt om du säljer system eller om du säljer tekniska prylar. Det finns användare som ska använda det här kundtjänstsystemet, CRM-systemet, HR-systemet, användare. De sitter inte på pengarna, men de kommer använda det. De kommer säga nej om de inte gillar verktyget. Sen har du beslutsfattarna och sen har du dina sponsorer och du har de som blockar dig, som känner leverantören som har jobbat med dem i 15 år, som kanske blir av med sitt jobb och de byter. Så att det finns massa olika roller också. Så att om vi har 5, 8, 10 olika inköpare så är de på olika nivåer. Och ett bra sätt att tänka här, det var det du sa Fredrik, att göra sin research. Det gör man lite längre ner. Och så tar man reda på vad är det som funkar här när chefen kommer och skriker på dig. Ja, men det är, jag kan inte ge henne rapporten jag behöver för systemet. Kan inte dra ut rapporterna. Berätta mer om den utmaningen. Och så pratar man med 4 användare om samma utmaning. Chefen vet inte ens att det är en utmaning. Helt plötsligt så blir systemet en prioritet. För du kan inte dra ut rapporterna du vill. Och det handlar inte om handhavaren utan handlar om produkten. Mm. Genom att liksom kommunicera på olika lager, olika nivåer och göra sin research så kan du också, när du väl kommer med ditt förslag till beslutsfattarna och den här inköpskommittén, då har du mycket mer kött på benen. Men då måste du vara nyfiken och genuint vilja förstå människorna du jobbar med och hjälpa dem. Det är det som är liksom, hjälpa är liksom nyckelordet här. Mm. Nu räcker det känner jag. Jag tycker det räcker nu. Om det inte är någon som har någon mer fråga. Bra engagemang idag. Väldigt roligt. Tydligt spännande ämne. Har ni fler frågor efter idag så vet ni var vi finns någonstans. Mail, telefon, LinkedIn, överallt, hemsida, kunskapsbank och ja, ni vet var vi finns någonstans. Tipsa gärna andra. Det uppskattar vi om de här livearna. Och som ni vet, när ni har varit med så finns ju de här också inspelade helt olåsta på våran kunskapsbank och på YouTube-kanalen. Jag vill också pusha lite då, också egen sak här, att om ni inte följer oss på LinkedIn, eller framförallt våran YouTube-kanal som är obefintlig i dagsläget, för vi har inte jobbat med den. Jättegärna följ oss på YouTube så att vi kan öka följarna där och att vi kan sprida budskapet så fler kan ta del i våra lives. Vi tycker att det här är skitkul. Vi hoppas att ni tycker det är roligt också. Och sen några så får ni höra av er om jag tänker så att om vi vill, för jag tycker det är roligare alltså när man får in någon från någon annan byrå eller någon annan kund som kan case och berätta, alltså ta tillfället i akt, är det någon som vill liksom berätta om någonting som du skulle kunna lyfta här, köra lite fråga och svar på, det är ju skitkul om man vill vara med. Det känner jag så här, liksom mer liksom innehålls kunddrivet material, det tycker jag är kul. Det tror jag alla hade tyckt var kul att höra. Ja. Och det är bara att kolla tidigare live. Vi har haft ett gäng gäster och vi kommer ha gäster framöver också. Så att det är, ni är jättevälkomna. Men vi vill ha både mer. Vi vill ha fler. Ja, vi vill helst bara gäster. Verkligen. Grymt, nu tar vi lunch. Käkar vi något gött och så tar vi fredag och helg. Tack så mycket. Vi syns nästa vecka. Tack så mycket. Hej då. Over and out. Hej hej.